Han är ju bara babysträv. Ja. Axel, han är Axel. Gå, Gonsson! Skott, skott! Ja! Ja, Elfing! Mycket bra, Jonas! Bra, Borg Sjöström! Bra, Arma! Han är stor, han är tung, han är våran kung! Bra, Thomas! Bra, allihopa, killar! Fokusera dig på det här jobbet, kom igen nu! Kom igen, va? Domar. Är det? Det är bra, vi fortsätter svarta. Kom igen nu, gubbar! Vad ska det låta? Hjälper dig, LG, där bak. Kom igen, svart. Vi kör på det. Kom igen nu. Blåra och fär. Det är nytt hela tiden, tycker jag. Ja, Jonas. Rikard, har du flaggan eller? Vilken flagga? Västen. Västen. Slipper de tjuta alltså. Kom in i box!
Nordin kommer. Lite mer snack, svarta! Kom igen, jobba! Hjälp vi varandra lite bättre, jobba! Det kan vara en